Tävlingen Årets kock består av tre delar, eller tre faser. Den första delen är själva anmälan. Här ska du som tävlande kock skicka in en bild och ett recept utifrån de instruktioner som du finner på vår hemsida. Och kom ihåg att notera sista anmälningsdatum, för vi kommer inte att acceptera några sena anmälningar. Efter det att anmälan har stängt så anonymiseras alla inskickade bidrag. Det innebär att vare sig tävlingsledning, juryordförande eller juryn vet vem som står bakom de inskickade bidragen. En jury får sedan ta del av de inskickade bidragen, och det de då får ta ställning till är ett recept, en bild och ett tillhörande bidragsnummer. Varje juryledamot får sedan enskilt rösta på de bidrag som de anser ska gå vidare. Tävlingens andra fas är kvalificeringstävlingen. Och här får de kockar som har tagit sig vidare både laga upp sitt inskickade bidrag, men de ställs också inför andra tävlingsuppgifter. Precis som i anmälningsfasen så får juryn i kvalificeringstävlingen enbart ta ställning till en presenterad rätt och ett tillhörande tävlingsnummer. Det vill säga, juryn vet inte vem som står bakom den presenterade rätten, och juryn vet heller inte startordning på de kockar som tävlar i kvalificeringstävlingen. De kockar som får högst totalpoäng under hela kvalificeringstävlingen tar sig vidare till tävlingens sista fas, finaltävlingen. I tävlingens sista fas, finalen, så ska vi till slut kora vem som blir svensk mästare i professionell matlagning. Och precis som i kvaltävlingen så ställs finalisterna inför olika uppgifter. Det kan handla om både om tränade rätter och otränade rätter. Vissa finaluppgifter får finalisterna känna till en bra bit innan finalen, medan andra finaluppgifter får finalisterna först på finaldagen. Hur fungerar det då med poäng i kval- och finaltävlingen? Jo, vi jobbar med en rangordning där varje juryledamot individuellt får rangordna de presenterade tävlingsbidragen. Från det man anser vara bäst, näst bäst och hela vägen till det bidrag man anser vara minst bra. Efter varje enskilt tävlingsmoment så summerar vi den ranking eller rangordning som varje individuell juryledamot har satt. Och den här rangordningen konverteras sedan till en förutbestämd poäng. Den kock som har fått flest totalpoäng efter det att samtliga tävlingsuppgifter har genomförts koras till slut till årets kock.